Tjena, det är Hampus här igen. Igen, efter en lång tidsväntan. Och jag är ledsen att det inte har blivit några video, men min röst har varit helt förstörd, så jag har inte kunnat spela in alls, tyvärr. Men nu är jag tillbaka, så nu kör vi. Jag var tvungen att bygga om den här lite, för den var så farlig, så jag fick typ... Jag vet inte vad jag har gjort, men jag har fått göra någon slags vinklad anordning här. Vänta, jag ska göra så här faktiskt. Det här kan bli lite... Oj, shit. Oj, jag tror jag stannade mitt igen. Oj. Förlåt du, men det blir bra. Jag ska faktiskt göra så här. Så här. Vänta. Sådär. Nu ska vi se. Nu börjar det funka mycket bättre. Eller ja, grejen var att folk typ åkte av här innan. Så nu åker de upp i taket istället. Och det är i alla fall bättre. Så ja. Okej, nu är den här färdig i alla fall. Problemet är dock att det här är inte upplåst någon. Eller uppnått. 180 meter måste det vara. Ja, hur ska jag lösa det här? Jag funderar på om jag ska typ bygga ut den här bara lite så här. Typ göra den lite större så. Ska testa det faktiskt. Kan funka. Vi testar det. Ja, vi gör det. Ja. Okej. Ja, vad den tar av sig. Högst pålitlighet. Tack så då. Jag förtjänar det. Eller jag vet inte om jag förtjänar det, men... Jag tycker ändå att jag borde få det snart. Ändå. Så. Ja. Okej, om vi ska... Jag är fortfarande lite sjuk som ni kanske hör, men ja, det blir nog bra. Det blir nog bra. Okej, nu kan jag typ ändra håll här. Jag sätter den så, tror jag. Det blir lika bra. Så gör vi en sån här. Oj, vad händer nu då? Jag kan inte sätta den då. Är den för farlig då? Ah, ja, så går. Okej, se vad ni gör när jag gör det här. Det här blir intressant. Oj. Alltså, tror den på allvar att det kommer gå? Oj, shit, vänta. Vi gör så här. Vi gör så här, där. Va? What? Okej, vi kan sätta ut en sån först. Nu ska vi se. Auto finish. I know you can do it. Aha, den vill gå tillbaka dit. Okej. Ja, då fattar jag. Ja, då är det inte så konstigt att det inte går. Vi får göra någon liten... Gör någon liten sån här, ska se. Så. Sen kanske det ska gå ner här. Oj, shit, den gick ner. Ja, fel håll. Tanken var att skulle gå upp istället. Så, nu. Nu blir det mycket bättre. Ja. Är det tillräckligt med kraft för att den ska gå upp där? Jag tror det. Jag gissar på det. I will guess it does. Okej. Nu måste bara dit bort. Finns massa coola såna här. Okej, skitsamma. Vi kan... Vi glömde sätta slut i det här. Ja, skitsamma. Det gör inget. Kan vi dra den... Vad säger nu? Hur ska vi dra den här? För så och sen så kanske. Eller? Nej, det blir för långt. Det blir alldeles för långt. Tror jag. Ja, det blir det. Vi får göra en sån här igen. Nej, det blir också för långt. Shit. Ja, det var en liten där. Okej. Så. Nu. Tror det borde bli rätt. Åh, vilken jobbig kamera där. Det är så jobbigt att kontrollera den. Okej, nu. Är det jobbigt att kontrollera? Ja, det heter det så. Lät bara jättekonstigt. S-kurvor kunde vi ha fått användning för av, tror jag. Nej, det går inte. Det kunde ha gått, men nej. Det vill jag säga inte. Och sen lite tunnel där på slutet med. Så, vad vackert. Nu borde den vara upplåst. Va? Fortfarande inte. Hur lång ska den vara? Den är hur lång som helst nu. Det borde gå. Åh, vad jag stör mig. Jag har fått massa pengar som ni ser. Och det är för att jag har lämnat en AFK nu ett tag. Så det är ju bra. Men alltså seriöst. Hur stor måste den vara egentligen? Den är hur stor som helst nu. Finns ingen så här information om det här. Så. Jag måste bara starta den lite. Kan se. Kan testa det. Stäng ner den där. Och så där. Så där. Jag vet inte om det hjälpte. Nej. Alltså hur stor ska den vara? Har stängt på grund av att den är farlig. Va? Är den farlig? Vad har hänt? Jag måste kolla. Testkör den lite. Ja, det här är testkör den lite. Oj, vänta. Oj, nej.
Ja, man åker ut här. Vänta, då betyder... Oj, shit. Förlåt, hörru. Oj, nej. Vi får nog ta och plocka tillbaka dig till där du är hemma. Här uppe. Kan släppa det här kanske. Kanske bada. Kan de bara byta? Ja, vad nice. Jag får automatiskt badkläder. Det är bra. Tror vi får en lite tunnelgrej här, tror jag. Så borde det lösa sig. Så. Nu så. Kan jag testa det. Så. Testa. Testa. Så. Nej. Nej. Här. Ja. Nu har Hershey's Kissing Tower låg på lite med. Det var ju dåligt. Så nog borde det funka utmärkt. Testa. Vi testar inte, vi bara kör direkt. Haha, I also live dangerously. Här borde vi ha något staket eller någonting bakom här. Alltså det ser så dumt ut. Det är alltid så på de här vattenbanorna. Att det liksom bara slutar så, men jag tycker det är skitfult är det. Jag vill ha någonting där. Finns det någonting som passar då? Typ den här, kanske. Jag vet inte. Känns som att den passar. Frågan är vart man ska sätta den då. Borde ju ändå bli här, typ. Nej. Nej. Där blir det. Shit, vilket jobbigt ställe. Så. Nu ser jag... så är kameran för långt bort. Jobbigt. Där är det. Så. Sen där. Så. Där, vad fin det blev. Yes. Nu är det perfekt. Alltså. Varför? Får jag inte få den bara... Oj, nej. Tappa bort den där. Så. Går det inte att få en bra? Det är bara för att det lutar här ju. Jag kanske kan ta sån här plattningsgrejer. Oj. Aj, aj, aj. Det här går inte. Det här går inte. Där. Oj, shit. Hur funkar det här? Så här. Nu. Sådär. Okej. Det här blir jättebra. Så! Nu står ju hela attraktionen på så här fast mark med. Oj, shit. Tror jag. Oj, nu blev det här skitfult. Vänta. Kan vi göra så här? Sådär. Jag löser det här. Jag fixar det här. Okej, nu måste vi bara ha staketet här. Var det någonstans där? Okej. Men det är fortfarande lutning där ju. Varför ska det vara så svårt? Det är vissa som har föreslagit att jag bara ska dumpa. Oj, nej! Nej, vad händer? Så. Allting blir bra. Allting blir bra. Okej. Det är vissa som har föreslagit att jag bara ska dumpa den här parken och göra en ny... Eller gå vidare till nästa. För det känns lite kört med den här parken och jag håller med. Jag vill bara inte överge det här. Men ja. Nej, jag fattar inte. Hur kan den fortfarande vara lutad? Det är som märker det sönds. Kanske kan sätta ut något gräsblock eller slag. Här. Undrar om det här går. Haha, det går! Oj, shit. Vad gjorde jag nu? Nej, förlåt. Det såg inte så fint ut att ha ett gräsblock där kanske, men... ja, det gör inget. Så, nu så. Nej. Funkar fortfarande inte! Jag skiter där nu. Det får vara så här. Bryr mig inte. Vi får väl sätta en sån här. Oj, shit, vänta. Vi får väl sätta en sån här i alla fall. Trots att den är lite... Lite off, men... I någonting i alla fall. Okej, ny attraktion rotor. Den vill jag inte bygga. Okej, japp. Jag vill ha någon berg-och-dalbana så. Alltså, jag måste fixa... nu! 180. What? Nu funkar det. Jag visste att du skulle klara den då. Då har den gått sönder med. Allting bara går sönder. Går inte sönder. Lagas. Så. Okej, just det.
Ja, jag måste ha mycket mer pengar. Står någon statistik över hur mycket jag har fått nu då? Sen det står det här. Här! Månatlig översikt. Attraktionsinkomst. Bla bla bla. Står inte det någonstans? Pengar. Är det här månatligt? Eller nej, det är det inte. Det måste ju vara det här. Det måste vara det här, tror jag. Ja, det måste det vara. Jag gissar på det. Och jag var tvungen att ha 700. Skämtar du? Det är ju hur mycket som helst. Ja, ah, jobbigt. Ah, jag får väl bygga någon stor bergochdalbana av slag. Men alltså, åh, jag har ju så lite pengar. Kanske ska skita i den här parken så länge. Jag har hållit på med den här så länge nu. Ah, ja, jag får väl spara den här parken till sist, antar jag. Jag orkar bara inte. Jag orkar bara inte tjata med den här parken mer. Vi börjar på en ny. Det är roligare. Bara för det. Vi gör ju det här för att det är kul, eller hur? Inte för att det är tråkigt. Ja, vad händer där? Så, nu. Monstersjön. Det låter ju cool. Låter riktigt cool, måste jag säga. Efter aktivering, installerad park. 40%, 50, 60, 70, 80, 90. Ja, scenariemål. Besökare parken 300 och minimal längd 160. För två berg- och dalbanor. Åh, vad gött. Två stycken. Nice. Det är lite vanliga mål nu med. Vad är det här för någonting? Oj, shit, vad är det här? What? Jag tror det var en vattenbana. Det är en berg- och dalbana. Åh, vad kul. Så himla kul. Det här är ju skitcoolt. Aha, vad coolt. Två. Finns det en till alltså? Ja, det kanske bara var vagnen. Vad är det här för någonting? Vad är det här? Vad är ingången till parken? Är den här eller? Den borde vara här, tror jag. Nej. Här kanske. Där borta. Där tror jag ingången är. Den borde vara här. Den går upp här. Eller? Nej. Var är ingången? Den kan ju vara vad som helst ju. Här kanske. Eller? Jag fattar ingenting. Var är ingången till parken? Det finns ju ingen. Den borde vara här. Inte. Här inne. Vänta, vi kan glitcha där. Åh! Hör! Nej, det gick inte. Det är så jobbigt, för jag vill alltid veta vad ingången är, annars så finns det ingen liksom... Jag har ju inget att utgå ifrån då liksom, om du fattar vad jag menar. Borde ju vara här någonstans, där någonstans. Åh, vilken jobbig park. Ja, jag ska en bergochdalbana i alla fall. Då behöver jag mycket mer pengar än det här. Det här går ju inte. Vänta, man kanske kan kolla vad ingången är här. Ska se. Där. Eller? Va? Nej. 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 Okej. Vi kan kolla hur mycket så här bergochdalbanor kostar. Det kan vi kolla här. Flygsväng. Det är Oscar. Den var så jättedyr. Men liggande bergochdalbanor. Bla bla. Du har gjort en utmaning. Det är ju kul. Goth-marknaden. Om 2 månader kommer Goth-rock-sensationen The Brotherhood of Apocalyptic Unpleasantness till vår stad. Vad är det för namn? Vilket långt namn. Om vi kan erbjuda 4 attraktioner med goth-tema i tid kommer vi att attrahera mängder med ångestfyllda tonåringar. Okej. Vad får jag för det då? Ja, jag accepterar väl, antar jag. Kan skjuta upp, kan jag? 60 dagar. Skjuta upp den lite faktiskt. Ska jag ta den senare. Vi ser en normal här. Vi kan... Den var ju skitbillig. Men det var ju en juniorbana. Kanske inte så jättekul. Här då. Ja, den var inte så dyr. Den är till och med råd, men nu. Ja. Ja. Ja, jag vet inte.
Det är nog bäst om jag börjar med lite vanliga attraktioner. Typ här. Lite här. Sätt ut någon. Med goth-tema var det ju. Nu ska vi... Jag antar den här utmaningen nu då. Så ser man om det är... Det kanske fungerar... Nej. Hey! Nej. Men vadå? Jag sköt... Ja. Oh, jag sköt upp den. Varför? Ja, jag får väl... Är det här goth? Eller? Jag gissar på att det är goth. Okej, jag sätter den här då. Spindel. Oj, shit, vad hände? Ah, hjälp. Så stor ska den inte vara. Okej, här. Sätter den. Vi kan göra en liten gång här, faktiskt. Här igen och så. Kan vi sätta den här? Där. Så. Sen så. Så där. Så, kanske. Ah, ja, jag sätter en gång här med då. Så ska vi se. Här. Ja, där. Där. Åh, oh, fin. Det är nog meningen att sätta en gång här i alla fall. Jag gör det. Jag gör en gång här. Se om det... Ja, ah, perfekt. det är liksom meningen att man ska göra en park här. Oj, shit. Vad... Oj, gud, vad dimmigt. Hjälp. Ja, ah, skönsskyttel har lagats. Tack så mycket, det var väldigt vänligt av dig. Oj, den här var lite över marken och så, men ja, det kanske inte gör någonting. Det är bara att sätta lite trappor, typ. Stängd. Den är stängd för tillfället. Så. Nu kan vi öppna den. Så, sådär. Ska vi ha en gång här med. Så. Okej, okay. Inte så fint blev det inte, men ja, det blev bra. Kan man ändra te... Man kan nog... Jo, just det. Man kan ju... Ja, nej, skitsamma. Jag tänkte man kunde ändra tema på gången med, men det... Ja, det får väl bli så. Det blir nog bra. Ja, kanske borde sätta ut lite toaletter och kanske lite matstånd och pumpa på. Ja, det är gott. Sätta den här. Nej, det gick inte. Där. Pumpa på. Så himla gott. Kan den verkligen sälja någonting om den står så? Känns inte som det. Nej. Nej. Den är fastkörd. Tror vi får flytta lite på den. Man ser det här ifrån att den stod inte så bra där. Nej. Så där. Nu står den bättre. Så kan vi öppna. Då ska vi fylla i dem här. Så där. Ja, det är den här utmaningen då. Men jag har inte så många goth-attraktioner ju. Ja. Ja, men jag behöver bara en till ju. Men jag kan ju bara skjuta upp den tills jag har fyra. Ja, jag anhåller. Eller er. Jag har råd att använda spöktemat. Du, menar du det? Menar du det? Ska jag använda spöktemat för att uppnå challengen? Kunde jag inte ha gissat. Ja. Okej, okay. En till bara då. Nej, den vill jag inte ha. Åh! Åh! Va? Okej, stod det? Spökshakes, ja. Det låter ju gott. Det låter ju riktigt gott. Men jag har ju inga fler sådana attraktioner. Åh, nej. Jag kommer förlora den utmaningen. Jag har inga fler att sätta ut ju. Ska jag då kunna... Vi sätter ut en till sån här. Folk gillar nog de här. Det tror jag att de gör. Så. Sätter vi ut en till. Se hur det här blir. Det här kommer bli jättekonstigt. Men det är ju en del av jobbet om man säger så. Så oj du. Den var ju mycket snyggare. Den var mycket snyggare. Men jag kan ju inte använda en annan. Åh. Där. Så. Jag undrar om jag kan låsa upp utmaningen vi gör det här, för det känns lite som fusk. Tror jag. Och den ska vara 240. Tror jag kan. Ja, nej, skitsamma. Vi kör 240, det blir bra. Så nu har jag ju fyra. 1, 2, 3, 4. Eller? Vad tog utmaningen i vägen? Jag har fortfarande bara 3. Oj, det var 48 dagar kvar ju. Jag stör mig på att dagarna går utan att det blir så här night to day transition. Så man vet inte var man är.
Nu har jag två likadana. Det, vad fult. Ja, det gör inget. Det blir fint. Det blir jättefint. Men här har jag ju massa ju. Spökhjul. Spökhus. Spökhus måste vi ha. Vet du vad? Jag tar bort den här. Jag vill inte ha den längre. Det blir bara dumt att ha två likadana. Fuck this shit. Ta bort de här. Så. Får ni hitta tillbaka till spåret. Sådär. Och så ska vi sätta ut den här. Spökhus. Haha. Kul. Vi får väl göra alla så här lite uppåt så här. Eftersom jag kan ju inte bara ha en som är så. Det blir lite konstigt. Så. Och sen ska vi lite gångar. Nej, det gånga. Vet ni vad? Vi gör så här. Förlåt. Förlåt. Men jag vill inte ha den här typen av gång. Jag vill ha den här. Så här. Det är mycket coolare med sån här ju. Oj, nej. Nu blev den så. Vad jobbig den här blev. Nu måste jag ju... Vad tänker jag göra så här? Så. Titta. Man får inte vara dum. Allting löser sig. Jag måste avsluta videon nu. Men... Ja, vi får göra det här för lite fort bara. Gå tillbaka till spåret, barn. Gå tillbaka till spåret. Krokodilballonger. Lite fäk. Och så sätter vi ut gångar. Här. Jag borde ha låst upp den här utmaningen nu, tycker jag. Nu ska jag se här vad det står. Tre fortfarande. En till då. Det var för att jag tog bort den där, antar jag. Men. Här. Spegellabyrint och spökhus. Spökhus har vi nu. Spökhjul har vi inte. Sätter ut en sån här. Det får bli lite main attraktion i det området, tycker jag. Så. Okej. Den får... vi skiter i upphöjning. Det blir nog bra. Och sen ska vi ha den här. Sådär. Jag börjar redan göra av med massa pengar ju. Jaja. Så. Och så öppna. Nu. Nu har jag låst upp. Nähä. Vad händer? Varför har jag inte låst upp? Borde ha gjort det. Jag ska bara anställa lite parkvårdare. Jag behöver se här. Folk har spytt lite här och var. Så. Kanske behöver åka en gång innan jag kan typ registrera att jag har den. Hur kan jag fortfarande bara ha tre? Fattar inte det. Jag har redan liksom spindelspin och sjöornsskyttel. Ska testa och sätta dit en till då. Sen får det räcka. Sen ger jag upp. En sista. Det får vara här borta om vi går upp här lite. Sådär. Så gör vi en till här. Spegellabyrint blir det då. Sätter den här lite fint. Lite snitsigt här borta. Ja. Där blev det jättebra. Och sen gör vi en. Där då. Den får väl vara. Vad jobbig. Vad jobbig. Nej. Du. Vad jobbar den här va? Sätter den här. Vi sätter den där och sätter vi den där. Får vi lita på någonting här. Sådär. Så. Och sen gör vi. Kanske borde ändra den med. Så att det blir lite så här coolt där med. Till typ den här. Nej. Vi har asfalt. Allting annat är ju ändå asfalt nu så. Okej. Om vi öppnar den här. Ska vi se om det kommer några till den här. Toaletter behöver jag med. Jag måste verkligen avsluta videon nu. Toaletter. Där. Du lyckades! Det ser lite nedslagen ut. Men Goth-fansen kommer att älska dem. Åh, nice! 5000 spänn! Det är skitmycket ju. Så himla gutt. That's how we run our amusement park, kids. Don't forget it. Jag kan sätta här, eller? Vet du vad? Hellre en toalett än väggar. Så sa alltid mamma till mig när jag var liten. Så. Och så öppnar vi den. Så.
Jag känner redan hur alla börjar komma till min park här nu, känner jag. Titta vad snyggt ju. Så är det bara att utveckla det här massa till en jättestor park. Som vi får fortsätta med nästa del. Men ja. Ja. Nu behöver bara få den. 2 bergochdalbanor blir mitt nästa mål. Så, tack för att ni tittade. Glöm inte att gilla videon, skriv en kommentar. Så ses vi i nästa del. Så, hej då!